dör. Gör du det mig där? Vänta. Jag ska bara värma upp lite. Trevligt här under skrivbordet också. Mycket mer plats. Mer skärmar och mer plats. Ja. Jag måste ta städa imorgon tror jag. Det har varit väldigt stökigt där. Stökigt och dammigt. Mm. Ska vi ta en quick play eller? Ja, jag har startat. Ja, men grejen är, men nu sitter man och vänjer sig vid den här setupen så kommer man till Dreamhack och bara ha en skärm. Ja, det är ganska lätt att, alltså en skärm, du kommer inte, det är bara tar typ telefonen om du streamar på Dreamhack. Har den under skärmen. Ja. Så kommer jag göra. Nej, det är alltså, köper man till plats. Ja, men du är redan bokat biljetter. Ja. Vi kan inte köpa en till plats heller. Nej. Eftersom vi har några som har bokat bredvid oss. Det är Jonte som har bokat bredvid oss. Ja. Bobo sitter bredvid Jonte. Han bara, jag varnar dig, jag har aggressionsproblem. Vi ska se här om vi kan få ett spel då. Kom in då. Gud, det är Overwatch Ahead. Ja, det är alltså superdött nu. Jag trodde att det här spelet skulle liksom bli det nya CS. Mm. Alltså, jag tycker det här spelet är riktigt roligt att spela. Nej, men det tycker jag med, men om inte resten av världen tycker detsamma, alltså. Behöver de väl inte tycka detsamma? Ja, de får ju locka mer spelare. Mer tävlingar, mer pris, billigare spel. Mm. Vi ser här vad ska jag lugna. Sure. Healer. Ja, Soli 76 är ju en typ en healer. Ja, jag kör healer. Ah, nej. Eller om jag ska köra någon annan grupp då. Jag vill ju köra Genji. Jag var sugen för att köra Genji. Men om jag ska köra... Jag kör alla. Jag tyckte att det laggade lite förr, men det var så konstigt när jag hade Epic Games uppe och Steam uppe. Jag kände att jag får Epic Games som en Fortnite. Och massa annat uppe. Känner att jag fick FPS drop. Nu har jag samma. Try not to get yourselves killed out there. Hur mycket FPS har du? Jag får FPS drop på streamen. Det är nog för att du har för många, så jävla många skärmar. Okay. Det kräver mycket av datorn. Greetings. Jag har stillbild nästan aldrig på streamen. Greetings. Hör du? Det är lika bra att stänga av streamen. Nu laggar det.